Och då säger människorna Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Och de sprider nyheten över hela ön. Tills folk blir hypade och alla kommer. Och så han blir chockad. Han säger, vad är det som hände? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ärade syskon i islam, vi tänkte idag nämna en väldigt vacker, fin berättelse från en av de tidigare lärda. En man som hette Abu Bakr Muhammad ibn Abd al-Baqi al-Qadi al-Maristani, vars släktträd går tillbaka till Ka'b ibn Malik, den nobla sahabin radiyallahu anhu. Och den här mannen dog år 535 hijri, för nästan yani 900 år sedan. Och han var från Iraks stora lärda. Han var så pass lärd att han sa om sig själv, det finns ingen kunskap förutom att jag bemästrar den kunskapen. Än inom hadith och tafsir och fiqh och så vidare. Han memorerade Koranen redan vid 7 års ålder, mashallah. Och han var son till en lärd man. Den här mannen, som sagt var, man sa att han var vacker, hans tal var vackert. Han dog vid 93 års ålder och sa om sig själv, jag har inte slösat bort en timme av mitt liv. Yani han, mashallah, var väldigt, väldigt ambitiös i att göra det goda. Den här mannen var med om en väldigt vacker och märklig händelse. Som subhanallah är en tankeställare. Och den här berättelsen finns i en bok som heter Veil Tabaqat al-Hanabila av Ibn Rajab al-Hanbali. Och där säger den här mannen al-Maristani, Abu Bakr al-Maristani, att han bodde i en tid av sitt liv i Mekka och drabbades av väldigt stark hungersnöd. Så han begav sig ut i sökandet efter föda, någonting att äta. Men det enda han hittade var en liten sidenpåse. Och han tog med sig den här påsen hem. Och väl hemma så öppnar han påsen och vad finner han? Ett väldigt, väldigt vackert pärlhalsband. Och han sa, jag har inte sett någonting så vackert i mitt liv. Och när han sitter och kollar på det, hör han en röst utanför dörren. En man som ropar, vem har hittat en liten påse? Vem har hittat en sidenpåse? Han kommer att få en belöning på 500 dinar. Så han tänker för sig själv, wallah, jag är i behov av pengar. Jag är hungrig och jag ska ta den här hittelönen. Så han hämtar mannen och frågar mannen, vad är det du har tappat? Beskriv objektet, vilket är exakt vad man ska göra. Så mannen säger, det var en sidenpåse, det var stängt med ett litet sidetband. Och i påsen ligger ett pärlhalsband med så många pärlor av den här storleken. Så han, det är ditt halsband, varsågod, ta påsen. Och då säger mannen, varsågod, ta din hittelön. Och då slår hans samvete in. Han säger, nej, jag kan inte ta emot dem, tyvärr. Det är ditt halsband, jag ska inte ta någonting. Varsågod, ta halsbandet, behåll dina pengar. Och mannen insisterar, nej, ta pengarna. Det är din hittelön, du har rätt till dem. Han säger, jag vill inte ha dem. Och det är fram och tillbaka tills mannen går. Utan att han får någonting alls. Och där slutar den händelsen. Och sen begav sig Abu Bakr ut på havet. En båt tillsammans med andra resenärer. Och qaddar Allah, vad hände? Båten sjönk. Med alla ombord och allt ombord. Endast han överlevde. Och han flöt runt på en liten yani, träbit i flera dagar. Tills han strandats, han hamnade på en ö. Och på ön fanns muslimer. Så han begav sig till moskén och började där sitta och läsa Koranen. Och folk får upp ögonen och tänker att, mashallah, en man som kan Koranen. Ja, sheikh, kan du lära oss Koranen? Så han sa, ja visst. Så han började lära ut Koranen. Och de gav honom någon form av yani, kompensation och ersättning för detta. Och sen såg de också att han var skriftlärd. Han kunde skriva och läsa. Och sa, sheikh, kan du lära våra barn att läsa och skriva? Så jag visste, inget problem. Så han lärde ut. Och folket i tacksamhet till honom, de tyckte han var en sån bra man, föreslog för honom att han skulle gifta sig med en av öns invånare. Och de sa, det finns en kvinna. Snälla, kan du inte gifta dig med henne? Så han säger, nej, jag vill inte. Han säger, snälla, Jenny, kom igen. Vi verkligen önskar att du ska gifta dig med henne. Så han gick med på att gifta sig med henne. Och mashallah, när han ser henne framför sig, så blir han helt i chocktillstånd. Han fryser till och fokuserar blicken på någonting hon har på sig. Och vad är det för någonting? Ett pärlhalsband
runt halsen. Och han står och kollar på det länge. Tills folk säger, vad gör du? Du har krossat hennes hjärta. Du kollar inte ens på henne. Du kollar bara på halsbandet. Gärna som att han bara vill ha pengar. Och då säger han nej. Och berättar då berättelsen. Att jag hittade det där halsbandet i Mekka. Och jag gav det till en man. Och nu ser jag halsbandet här. Och då säger människorna Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Och de sprider nyheten över hela ön. Tills folk blir hypade och alla kommer. Så han blir chockad. Han säger, vad är det som händer? Och då säger de, den här kvinnan är dotter till mannen du träffade i Mekka. Och han brukade varje dag göra dua att Allah subhanahu wa ta'ala skulle ära honom med att hon skulle få gifta sig med en man som dig. Han brukade säga, jag har inte sett en muslim på jorden som den här mannen. Och han önskade mer än allt att du skulle bli hennes man. Och gjorde dua dagligen att ni skulle gifta er. Och subhanallah, nu har den här duan slagit igenom. Mäktigt, eller hur? Och sen vad hände? Mashallah, de gifte sig och de fick då två barn. Och qaddar Allah, kvinnan gick bort. Så han och barnen fick ärva halsbandet. Och sen dog även barnen. Och till slut var det då han som fick ärva halsbandet. Som han sen sålde för 100 000 dirham. En väldigt, väldigt mycket pengar. Alltså kanske idag flera miljoner. Som han, mashallah, inshallah, använde till mycket gott i sitt liv. Den här berättelsen, den lär oss att Allah subhanahu wa ta'ala ger karamat till sina awliya. Mirakel. Saker som inte går att förklara med slumpen eller annat. Utan det här, mashallah, är en gåva från Allah subhanahu wa ta'ala. Och berättelsen lär oss också vikten av ärlighet. Att ärlighet varar och ärlighet belönar sig. Den här mannen behöll inte halsbandet. Han gav det, han tog inte ens hittelön. Men Allah belönade honom med att han sen blev ägare till halsbandet. Mer än hittelön, subhanallah. Och kolla också vilken fin bild han gav av islam. Han visade hur en sann muslim ska vara. Och Allah subhanahu wa ta'ala belönade honom med de största av belöningar. Och kolla också i denna berättelse på vikten av ett dua. Denna fader som ville det bästa för sin dotter. Att hon skulle gifta sig med en rättfärdig man. Och det här var den bästa mannen han kunde komma på. Så mashallah, han gjorde dua dagligen. Och Allah subhanahu wa ta'ala besvarade till slut hans dua. Till och med efter att han hade gått bort. Och det här visar också på att man ibland kanske inte får det man ber om direkt. Som det har nämnts i hadithen. Att om man gör dua så får man en av tre saker. Antingen får man det man ber om, gärna direkt. Eller Allah skjuter upp det till senare. Eller Allah ger dig någonting bättre. Eller avvärjar någonting dåligt. Så här, mashallah, Allah besvarade hans dua fast senare av en vishet som endast Allah subhanahu wa ta'ala känner till. Så en väldigt, väldigt vacker och fin berättelse. Och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att ge oss ärlighet och att ge oss den bästa av karaktär och att göra oss från dem vars dua är besvarade. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.